Var det roligt? Ja, som fan. Ja. Det var så jävla häftigt. Jo! Jag återgår. Men idag är en väldigt speciell dag, som ni såg i titeln. Jag och Mixen skapar fallskärm. Och det är precis vad jag väntar på just nu. Så folket är på väg hit just nu. Och sen ska jag och Mixen sätta sig i min bil. Och sen ska vi köra bort till Eslöv. Och hoppa tandem, hoppas vi. Så istället för det här ska bli en tråkig vlogg där man bara skippar hela bilen. Tycker vi bara kör helt enkelt. Är du taggad? Fy fan, nu kör vi. Fy fan. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Fan, så jävla bra! Välkommen ner! Ej, fan vad gud! Ja, ah, det var skönt. Va? Var det roligt? Ja, som fan. Det var så jävla häftigt. Är det det roligaste i ett liv? Ja, ja men det var faktiskt. Ja. Ja, det var det sjukaste i mitt liv också. Det fan, fan den känslan, du vet, när man precis satt bena utanför planet. Och de dinglar där och så bara, ja, och så ut. Nästan på håret, typ 1 meter känns som att det är så här. Så är det från planet där, eller han bara filmade där uppe och det var ju bara, så vänder man om och den, det faller jävla snabbt i. Och sen när fallskärmen kom, det gick alldeles för snabbt när den kom upp. Ja, ja. Sen kom den upp och så bara, man bara flög upp. Det är fan vilken känsla det var. Ja, det var helt sjukt.
Fy fan vad gött. Ni ångrar inte er grabbar? Nej. Wow, alltså wow, det var ju det absolut sjukaste jag har gjort. Fy, alltså det var så, aj, jag kan inte beskriva det mot. Helt sjukt, fy, alltså det var så skönt. Vilken känsla, wow. Och tack så fan till min kusin Joakim som valde att hänga med. Alltså vi är kungar, fy fan alltså. Tänk för att göra det varje dag. Det har varit helt sjukt. Men det var i alla fall den videon, jag tänker att jag avslutar den här. Så, ja, ni får helt enkelt ha det bäst i nästa video. Ha det bäst, peace out!